allt blir så mycket finare med lite ljus. Låt oss prata lite om det. Och det är så lätt att styra med apparna idag. Light you must. Låt oss titta på en enklare setup som hade passat en YouTube-kanal, en gaming-screen, en trevligare hemmastudio eller till och med digitala möten. Allt börjar med ett huvudljus. De finns i olika styrkor. De här kan komma i något som heter bicolor, alltså där du kan ställa in temperaturen. Och även i RGB som kan belysa med alla möjliga färger. Men för lite mjukare och trevligare ljus så ska vi lägga på en softbox. I'm singing in the room. Diffusor för spridning av ljuset. Ett raster för kontroll av ljuset gällande riktning och lite mer kontrast i bilden. Och till sist ljuskällan. Och så där har vi ett mainlight. Nu är mainlighten på plats, alltså huvudljuset, den primära ljuskällan. Den är satt lite åt sidan i ungefär ansiktshöjd och pekar neråt. Vinklad ungefär 90 grader med raster för ett riktat ljus. Det riktade ljuset ger oss lite kontrast och skuggor på den här sidan. För att fylla ut det ljuset och skapa lite separation till bakgrunden kan vi lägga till en fill light, alltså utfyllnadsljus, med hjälp av ett lysrör. Så där, här kan ni se ett före och efter. Före och efter. Och nu till något jag personligen tycker är det absolut roligaste. Nämligen ljuskällor i bakgrunden som ger en rimlight-effekt. Ganska mäktigt, eller hur? De här RGB-lysrören separerar mig ännu mer från bakgrunden. Och jag får en rimlight-effekt. Med RGB-lysrör kan man skapa alla möjliga färgkombinationer. Och även ljuseffekter. Och så möts vi i mitten så. Okej, 1, 2, 3. Jag tror det räcker. Nog om det där. Vill du läsa mer om ljus och olika ljuskällor kan du surfa in på scandinavianfoto.se. Annars kan du prata med våra experter i antingen butik eller via telefon. Den var bra. Du hörde inte ens.